Kerstin Stålhammar, 86, var en av flera som hade gett upp på kärleken tills hon såg den första säsongen av SVTs Hotell Romantik. Programmet riktar sig till äldre som kan tänka sig ge kärleken en ny chans på ålderns höst. Och Kerstins fascination för programmet ledde till en ansökan som i förlängningen tog henne in till hotellet med andra äldre singlar. När Kerstin sökte till programmet var hon orolig över att inte komma med på grund av sin ålder. Därför bestämde hon sig för att säga att hon var 75 istället för 85. Men under ett videosamtal blev Kerstin tvungen att bekänna sin verkliga ålder. Lyckligtvis valde produktionen att ta med henne i programmet i alla fall. Hade jag sagt 85 då hade de ratat mig direkt. Det är så mycket ålderism i samhället, men man kan inte slå alla över en kam när det gäller ålder, har Kerstin berättat för Nyheter 24. Innan Kerstin sökte sig till programmet hade hon levt som singel då hennes make gick bort sex år tidigare. Kerstin längtade efter kärleken och bestämde sig därför för att testa sina chanser i hotell romantik. Men förutom några mysiga dejter och ett nakenbad med Klaus Dietergutra, 77 lämnade Kerstin programmet utan sin drömman. Sedan programmet har Kerstin åkt på flera träningsresor men någon kärlek har hon ännu inte funnit. Jag har inte träffat någon, berättar Karin för Seniorplay-kanalen afterwork.tv. Men även om hon inte har träffat någon ännu är Kerstin säker på vad hon söker efter hos en partner. Jo, men han ska vara, jag har fordringar. Han ska pussas gott, han ska kunna dansa lagom. Vill dansa och kunna laga mat, jag tycker inte om att laga mat längre, fortsätter hon.